Hello! Hello! Hey. Hello! Hello everybody! I'm happy. Ja. Minecraft 1.00. Det var någon som kommenterade att de ville se nya grejer. Så nu ska jag visa The Cake lite nya grejer, för han han är dum. Nu fick jag ett ägg också. Fan. Ja. I poolen nu, eller vad nu? Ja, det här första då. Necrosblå. Ja. Oj! Oj! De kan man gå på, de är roliga. Åh, det börjar snö! Vilken time! Åh, vad coolt! Snö! Jag lägger till julmusik. Lägger till julmusik på det här sen. Åh, det blixtrar! Eller blixtrar, ja. Men jag ska bara höja din volym på Skype. Vänta. Kan det bli bättre, eller? Fan, coolt det var när det snöade. Jag känner. Fan, grymt. Nu vart jag glad. Okej, det var den första grejen då. Och kolla, jag får alltid såna här vintervärdar. Seriöst. Det är grymt ju. Ja. Det är säkert bara för att det ska vara vinter nu, men det har inte kommit någon snö till Fagersta. Oh, jag såg en blixt. Ja men kom. Ja. Save the animals. Ja, här är en. Nej, det är snö på deras bajs. Åh nej. Ja, här är en djurform. Och det här är rätt kul. Kolla, om man ger dem så här vete. Och det kommer så här hjärtan, ser du det? Ser du hjärtan? Nej. Kolla, då får de en grisunge. Ja, men det är en gris här ute. Åh, jävlar. Kolla, gulligt. Så nu har de två barn och det är en kyckling här också. Men den har inget att para sig med, tror jag. Eller kycklingen och fåret kanske kan göra något. Ja. Kolla grisen här. Fan vad coolt om man kunde göra så här blandningar av djur. Typ en gris som kunde flyga. Men du, hur kommer vi ut därifrån? Ingen aning. Jag kommer typ inte ut. Här, vi gräver ett hål under marken. That I got you. Så det där är något vi kan göra i våran vinterland sen. Vi kan. Thank you means mercy. We can make an animal farm. Animal farm. Så, snyggt. Och let's go inside the house. Det är någon som skriver på Steam här. Vem kan det vara? Jax. Skriv till mig med. Hej Jax. Jag hinner inte nu. Okej, är du inne? Ja, jag är inne. Du ser kistan här med skivorna. Det finns nya skivor, du kan provlista på dem. Åh jävlar. Jag tar en. Vart är brevet? Här. Åh, vad dramatiskt det var då. Fast den här var lame. Ta en, men den där har vi redan. Den där fanns förut. Jaha. Ta någon som inte har funnits. Som den. Oh. Yeah. Yeah. Gasm. Beautiful. Kolla, har du sett mina tavlor här också? Så det där Oscar nu fan fett. Ja. Jag ska gå och kolla på. We have to. Jag känner en skön låt. Ja, men du, vänta, jag ska kolla en grej lite snabbt igen. Vänta, jag tar Sherp. Åh, hör du den här? Jävla grym den här var. Första jäkla blixtar. Beach music. Hula. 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 Vad är det här för bok? Jo, det kommer jag till nu. Det här är en enchanter. Men ta bort musiken, jag vill ha julmusik. Vänta, det finns en skiva som jag vet är speciell. Det är den här krossade. Kolla, lyssna på den här. Den ska vara något speciellt har jag hört. Oj, den var bra. Ja, men vänta. Alltså, lyssna på den. Den är skum. Lite kul att vi båda hukar oss ner, typ. Så. Freaking scary. I'm a skeleton or a zombie. Look at my fine egg. My fine egg. Kasta det på mig. Nej, alltså jag menar så här. Kan man kasta ägg? Ja. Hör du musiken? Ja, det är något konstigt. Det är typ hostar. Ja, men medan det så kan jag visa vad en enchanter gör. Fast vänta, då måste jag. Jag tror man måste. Det är det här man har XP till. Kom. Kanske jag får svara på den frågan också. Oj, vad var det där? En Enderman, eller? Wow. Ja, det var det. Äcklig musik för det också. Oh my god. Ja. Öj, har du ett svärd? Nej. Kan du göra ändra game mode och fixa ett svärd? Men orkar det? Ja, men kan du ge till mig då?
Ja, det måste jag också vänta. Tänk om en creepy kommer att förstöra allt. Awesome. Här är ett svärd. Thank you. Så hittar vi något att döda. Till exempel grisarna vi har fått upp. Nej. Det finns en gris här borta. Okej då, döda allt du kan bara. Så att du får XP. Jag tror att du måste gå upp. Fucking minst. Punch! Level 1 minst, tror jag. Nej, det ska nog inte vara så svårt. Jag gör redan level 1 nu. Okej, ta lite mer. För man kan få bättre upgrades ju högre level man är. Så, fixa lite XP och sen drar du tillbaka till huset bara. Get some XP and then you get back to the house immediately. Jag är level 2 snart. Räcker det? Ja, det räcker. Vi kan gå tillbaka nu. Och den creeper som följer efter mig. Oh no. Stöddan. Och såg du explosionen? Den var ganska cool. Det var typ eld. Jag vill se det igen. Men dö inte nu. Jävlar hur mycket gris där det var. Där borta är creeper. Ja, det är cute. Jävlar, hörde du han bröt benen? Chicken. Vart var han? Såg han nyss. Det är så jävla snöigt som man ser typ ingenting. Men det är mysigt med snö. Kolla, Endermanen lider i den här snön. Vad sa du? Ser du den här Endermanen? Vart? Där du står igen. Nej, då ser jag han inte. Jag såg en creeper. Ja, gjorde jag också. Där borta är han. Vad fan då? Här bakom dig. Ja, där. Här är jag. Ja. Uppe på hyllen. Jag ser han fortfarande inte. Här borta. Jo, ja där. Ja. Vänta, jag finns ska två, bara... en uppe där på vänster också. Jag får honom smälla på. Så att... Åh, fan vad ballt. Vadå? Eller det kanske är mitt texture pack som gjorde det. Ja. Har du ett annat? Ja. Jaha, jag har kvar det här det sist. Okej, nu är jag exakt level 2 så vi går tillbaka till huset. Fint. Jump. Aj! Alltså, om man inte slår in någonting så springer det rätt länge. Jag vet. Oh my god. Gärna rusha hur länge som helst nu. Shit, det är ett skelett. I'm back at the house. Ja, där. Världens snyggaste hus. Jag byggde det på 230 sekunder. Fint. Och jo, just det. Golv. Har du sett golvet? I huset. Det är gjort av netherbrick. Jaha. I... Tak också. Ja. Okej, okay, så kolla nu. Högerklickar du på den där enchanter. Oj, vänta, jag råkar. Nej! Det är skitsamma. Det var en sån där. Och så lägger du in ditt svärd och så trycker du på en av dem där. Då får du någon superpower. Kolla nu vart mitt svärd. Drakorden. Och kolla mitt svärd vart sharpness plus ett nu. Så nu är det skarpare. Vad blev ditt? Mitt vart illa. Knockback ett. Ja, kolla här. Byt. Ta mitt. Så gör du mig ditt. Kolla mitt står sharpness. Så kolla. Och vi provar dem nu. Och ju högre level man har desto bättre grejer kan man göra. Jaha. Alltså de där tecken såg ut som drak. Ja, drak. Ja, jag vet. Ska jag ta de här då? Ja, jag kommer. Kolla, så din vassare och min skjuter iväg då. Så det... Fuck you! Men du, alltså jag har inte som... Jag måste typ... Serious business, ja. Ja, jag med. Det är bara en grej till, sen kan vi sluta. Potions, men det går ganska snabbt. I hope so. Nu kan du droppa dem på ett håll. Why? Jag skiter i det, jag orkar inte. I'm dropping it. Okej, kom in och stäng dörren så att det inte kommer någon creeper. Det skulle vara illa. Jag ska bara kasta ägg. Jag ska bara sätta på den här låten. Men skulle du inte ha julmusik? Jo. Vi tar julmusik. Okej, så man behöver en sån här
Cauldron heter det. Jag tror det heter, vad fan heter det på svenska? Kittel. Så Harry Potter grej typ. Ja, det låter bra. Kolla den här kistan. Du måste fylla på den med en water bucket först, men det har jag redan gjort, så han är den full. Och så tar en sån här flaska, glass bottle. Ta en sån. Högerklicka på den. Åh, helvete, tog den vägen. Ska jag fylla i vatten? Ja, där var den. Ja, fyll i vatten i den. Men det går ju inte. Jo, du har den i handen nu. Men jag kan inte trycka. Jo, du har den redan. Kolla i din inventory nu. Vadå? Du har en vattenflaska i handen nu. Ja, jag vet, men jag kan inte lägga den i... Nej, alltså du ska inte göra det. Nej. Jaha, ja, okej, du tog en vattenflaska på en gång. Okej, men gå tillbaka till kistan. Och så tar du... Vänta, man kanske inte kan göra två samtidigt. Ja, men gör det du. Ja. Då tar man en sån här nether wart, heter det. Och så lägger man i den högst upp. Och den på sidan, så kommer jag fler åt gången. Och nu ser inte du det här. Men... om du högerklickar på den där nu så får det se hur det ser ut i alla fall. Den här? Ja. Ser du? Ja. Och när... En awkward potion. Water budget. Nej, awkward potion ska man inte ha, kom jag på. Jag tog fel. Så det är bara en glas eller water bottle och nether wart. Det här är bara ett exempel. Nu fick man en awkward potion. Då tar man till exempel, jag vet inte vad det här kommer bli, men vi tar blaze powder. Det är också så här alchemy grej. Jag står i vatten. Alltså, det är eld under. Så sätter man awkward potion och blaze powder. Så får vi se vad det blir. Är du taggad eller? Oj. Taggad. Har en hink? Åh nej, jag har. You're screwed man. Jag ska ut genom den här ventilen. Men det gick inte, för den är inte riktigt. Snöar fortfarande. Oj, den där var grym. Nej, Enderman. Oh my god. Stäng dörren. Så här bara, Okej, den är klar typ nu tror jag. Ja, då blev det en potion of strength. Kolla på den. Vad komplicerat Minecraft var. Kolla, så slänger du tillbaka den till mig. Så ska jag visa. 3 minuter alltså. Ja, och så dricker man den. Oj, vad fult ljud. Och då kommer det upp så här på sidan i inventoryn. Strength. Och så räknas det ner från 3 minuter. Så nu är jag starkare, så jag kan... Aj! Aj, jag kommer dö. Du. Aj. Nu är jag liksom, jag är typ allstark nu. Fattar du? Ja, jag fattar. Thanks for watching. Goodbye. Hej då.